mäktigt banrekord för Vallhamra. Elisabeth Hallenbäck, 14 och 22. Det är frågan om 18 13. Ja, vi står här på Vallhamra IP och Folksam Challenge-tävlingen där den kvinnliga kultävlingen precis är avgjord, och det blev en riktigt trevlig start. Två svenska rekord i kula av Helena Engman. 18.07 i första stöten och så 18.12 i den femte. Är du förvånad över den lysande säsongstarten? Ja, det är jag. Det måste jag säga. Nu har det gått bra på träning. Men jag har inte tränat så mycket med 4 kilo, så man vet aldrig riktigt var man ligger. Men jag har gjort ungefär de här längderna med mycket, mycket lättare kula. Så att, det är väl det med tävlingar. Man tänder till lite extra och det behövs lite grann för att man ska kunna få maximalt ut med den tunga kulan. Hur skulle du vilja beskriva rekordstöten om vi börjar med den första till exempel, rent tekniskt? Ja, nej, jag tyckte väl det var konstigt att den får så långt. Den såg inte ut att vara över linjen heller, så att jag tänkte att ja, men det kan ligga där omkring svensk rekord ändå, i och med att det var 17.72 innan. Men det kändes väldigt konstigt. Jag var väldigt pikerad och sådär i utstöten. Men sen den andra var väl lite bättre, men inte lika mycket fart på den då. Så. Ja. I vintras så gjorde du väl bara en tävling, va? Inomhus SM. Anledningen till det? Ja, det var för att jag ville ta det lite lugnt, alltså få lite mer att bygga och försöka göra en bra säsong inför den här sommaren då. Så att det är ju svårt att varje år göra 2 säsonger, och det har jag gjort sedan jag började med friidrott. Så att jag ville bara prova på. Det kanske skulle kunna ge mig lite grann, och så känns det ju nu i alla fall. Hur har träningen gått under våren och så? Bara bra. Det är väl alltid små saker som stör, men i stort sett har jag varit skadefri, så att allting har blivit lite bättre än vad fjolåret var då. Så att man kan ju få igen lite grann av det också, att man ändå har tränat men kanske inte fått ut det man har kört på. Så. Är det någonting som du kan peka på specifikt som du har förbättrat under våren och så? Ja, mina knän har blivit bra och jag har kunnat lägga på lite vikter där. Och av att jag har gjort det så har jag blivit ganska mycket mer explosiv i benen. Så att mycket där, tror jag. Om man tittar framåt lite, vad blir nästa tävling? Ja, det blir väl lag-EM. Det är två veckor dit. Vad tänker du framöver längdmässigt? Det är första tävlingen och det blir 2 svenska rekord. Har du något resultatmål framöver? Så? Då har jag inte mer att komma med faktiskt. Utan det är bara att ta nya mål och sätta upp nya mål efter det här. Får se. Stort grattis. Ja, tack så mycket. Tack.